watched the northern lights flash. Took a photograph on a Paris street. Have you ever climbed a tall tree? Asked someone for mercy. Gave something away that wasn't free. I don't wanna get a vision of you stuck in my head, because I know that you were meant to be wilder. Another night of television while you're lying in bed. It's slowly gonna be the death of you. Välkommen till Lysekil, här med godisar. Mamma. Drömväder. Bizäsen är ute. Släpp ut dem. Släpp ut dem. Är ni taggade? Ja, det skulle bli skitkul. Ja. Och det är så fint här. Ja. Så att, ja, verkligen. Det kan inte bli annat än succé. Låt dem jobba. Men du, alltså jag kommer att sliskas till Lysekil idag. Frågade Hami innan, bara Hami, Hami, vart ska du bo i natt? Han bara, det får vi se. Vi får se. Nej, fy fan. Ovik stjärn kopplat grepp om andra set och leder med 3-0. Man hittar det överallt. Vem är det som kör egentligen? Med gubbar? Kom igen. Game set and match. Stjärn Godvik vinner 3-6. 6-1, 6-4. Bra match. Tack för det. Fan vad bra du spelar, gubben. Jo, det gjorde du verkligen. Grattis. Mycket trevligt. Fick hjälp på tredje också. Jag tycker alla fick skina lite i omgångar. Tyckte alla spelade bra. Lund var ju... Han var jättebra. Lund var Konung, riktigt fin alltså. Han spelade jättefint. Ni missade inte en kula där på ett och ett halvt sätt. Nej. Ni bjuder på 3-1 och håller tidsskillnad. Det ska ni ha. Alla nöjda? Ska du spela? De ställer in den. Varför har du en bärs där då? Gömd bakom skylten där. Det var inte så jobbigt att förlora någon, va? Alltså jag var lite rädd där efter första set. Tänkte såhär, jag hade inte planerat det här. Hör du? Jag vet inte varför, men det är helt okej. Det var planerat att bjuda på en 3-sets-show och sen kör. Men vi sa det, vi släppte det andra setet bara för publikens skull. Exakt. Började skål, eller? Skål, skål, gubba. Alkoholfri öl, vad gott. Skål, skål, skål. Bra jobbat, tjejer. Tack. Grattis. Tack. 3-set. Fan vad stabila ni var. Gick hem till slut. Ja, skitbra. Tack. Klara för final. Ja. Woho. Bra dag. Blir du blyg nu? Ja. Stjärn Brunström mot Golestan. Kul. Är det? Mycket kul. Ja, men det är folk diskuterar lite hur Brunströms och Diego sommar har varit. Ja.
Luras man bara av att han heter Diego? Ja, men det är det. Och ska vara bra ute. Man, eller är han det? Och han är ju också bolltalang till skillnad från... Jag menar det. Övriga tre i buren liksom. Men du tror alltså... Ja, men jag tror på tre sätt, ja. Skovik, vem tror du? Tyvärr tror jag Golesan får ge sig idag. Du tror det? Ja, han är starkare i baren än på banan idag, tror jag. Ayla, vem tror du vinner? Jag är nog inne på samma spår. Ja. Brunström, Diego vinner. Yeah. All right. Strax dags för Mr. Golestan att spela match. Han står värm upp här i en rosa tröja. Ska vi ta och kolla in här. Det är tuffa tider. Det är MMA här. Ska bara... MMA-buren. Det är jättefin faktiskt. Du har så mycket pengar. Hade. Ha? Hade. Vem tror ni vinner? Hami. Hami? Hami. Bruno. Vem tror du vinner då? Hami. Hami. Ja. Vågat säga det där, det är kört. Vem vinner då? Brunström. Vad tror du? Brunström. Bra. Vem tror du vinner då? Hami och... Ja, supporten. Ja. Vem tror du vinner? Ja, den här är svår. Våga. Ja, men jag säger faktiskt en liten loppa på Hami nu. Matton. Hami Matton. Hami Matton. Lycka till. Tack. Lycka till. Tack. Glöm inte att kö. Vamos, han iväg 6-1 till Brunström Svensson. Just nu 2-1 on serve i andra set. Se om han kan avgöra en poäng. Ja! Nu är han där vi vill ha. Små försök att försöka psyka motståndet. Gå så där. Brunström Svensson vinner den sista semifinalen. 6-2. Ja, men sluta. Ja, Mr. Lova. Är det till mig? Tack. Men vi pratar inte padel med. Nej, alltså det är så, min form just nu är... Inget sånt i dag, boys. Jag vet inte vad du håller på med. Skål för ärligheten, så jag. Är man bajs kan man höra det. Och det var första set. Klart 6-0 till Amanda och Ayla.
set i damfinalen. Sen är det dags för herrfinalen. Stort grattis tjejer. Fan, starkt att lyckas vända. Fan, det var långa, tuffa dueller alltså. Men det, det är svårt när solen kommer liksom. Ja. Alltså man ser, även fast man tänker att det inte är. Nej, exakt. Svårt att göra. Vad fick ni för fina priser nu då? Lite champagne. Det är det viktiga va? Bubbel och keps. Ja, nice. En ganska dov. Lite så bullpaddelinspirerad va? Sen fick vi nog ett litet presentkort på Brygghuset. Så, då har det blivit dags för dagens sista match. Det är dags för herrfinalen. Stjärn Govik mot Brunström Diego Svensson. Känslan inför finalen så här, Govik? Jag vill bara komma igång nu. Ja, det är så. Riktigt taggad. Jag vill ju bara att de ska komma igång så vi kan gå ut och dricka lite kallt och gött sen. Trevligt. Kan bli trevligt. Har du några tips? Men jag kan inte ge dig tips. Du är ju fan världsmästare för fan. Filma A-laget här. Ja. Eller A-lagarna kallas det. Ja. Vi äger systemet. I'm sitting here with Linnea Björk, one of the biggest stars in Sweden. One day, inshallah, I'm gonna make her out. Maybe a date and we can do some... You wish. Jag säger ta bort det där. Ta bort det där. Fick du skönt av golden point? Han är så starka. Oj! Stjärn och Govik tar ledningen i första set med 1-0. Väderguden. Ja, 6-0 första set till Stjärn Govik. Det bara flyter på han nu. Jag behöver jinxa in ett tredje set här nu. Det går lite för fort nu. Det går för fort, gänget. That was juicy. 5-2 till Govik Stjärn. Serva för match. Oh. Hey! Ett break. Matchen lever ännu. Viktigt break. Viktigt break. Ja, Bruno. Kom igen nu, hästen. Åren går, Rami tappar hår. Ja, Bruno! Är det en liten vändning på gång? Är det en liten vändning på gång? Kul när de ska jag till det. Matchen lever! Matchen lever! Stjärn och Govik leder andra set med 5-4. Första bollen i tiebreak, andra set. Hallå, vem vinner tiebreak? Govik Stjärn. Ja. 6-5 till Brunström. 6-5 i tiebreak till Brunström Svensson. Full fem! Ja, det är lite sånt man får ta här. Ni hade fel. Ni hade fel. Jag har aldrig fel. Ni hade fel. Jag ska säga så här, jag sa Björk. Jag sa Brunström och Diego vinner. Hon bara nej, du får inte säga så framför kameran. Alltså. Okej, vi vinner tredje set då. Men på reset. Jag vet inte, jag måste tala mig. Jo, våga. Jag måste fråga baby först. Vad tror vi? Vad tror vi? Vi tror Govik och Stjärn. Okej, vi tror Govik och Stjärn. Gej! Det är tredje set. 2-1 till Stjärn Govik.
Vilka drar det längsta strået och Mr. Force? Jag tror ändå att Stjärn och Godvik tar hem det. Hittar, ja. Ja, jag tror ändå. Just nu är Brunström Svensson hetast, måste jag säga. Brunström. Från att ha legat under 06-2-5 Stjärn och Godvik servade för match. Helt plötsligt så leder Brunström Diego med 3-2 egen serv. Break alltså i tredje set. Drama. Då står det 5-3 till Brunström Svensson. Stjärn servar och han ligger under 0-30. Till Brunström och Diego. Otroligt. Lyckas vända. 06. 76. Ja, stort tack. Och även stort tack till publiken. Det är ett fantastiskt jobb. Vi kommer ha en liten prisutdelning här, så sitt gärna kvar. Dramatiskt avslut. Brunström och Diego vinner. Ja. Hami, vet vad som är värre än din insats idag? Det är torsk 6-0, 5-2 egen serv. Han gjorde en bra insats i publiken. Ja, det gjorde han. Vilket stöd. Fan vad du hetsar. Hata Godvik, Kalle. Hata Godvik, Kalle. Godvik, ta ut kniven. Godvik, ta ut kniven. Ta ut kniven. My partner. Det är fan värt alltså. That's your partner. My partner. Fan, vad het du var idag, Godvik. Inte för att du inte brukar vara det, men du var äldre. Fan, vad bajs du brukar vara, men idag var du lite bra ändå. Nu, vi signar ut nu, gänget. Vamo! Ni får inte följa med, för nu blir det blomsterkrig. Let's go, let's go, let's go. Let's go. Gratis, men jättekallt faktiskt. Viktor, ångrar man ett bad? Aldrig. Aldrig. Aldrig.